Ja, den ni hör nu som vi ska få en bild på här, det är lilla Elliot som inte tycker så roligt att sitta i soffan längre. Elliot är ju på många sätt ett medicinskt under tack vare en donator. Ja, som Elliots mamma Camilla har letat upp, och vi strax ska se det här mötet som faktiskt är första gången i vår studio. Nej, men, Elliot, kan du, vi får muta dig lite. Kan du ropa på godiset då? Kommer. Godiset. En gång till. Godiset. Ja, nu kommer det här. Oh. Titta. Oj. Ja. Vad säger man? Tack. Så nu är han nöjd. Skönt. Du, ska vi... du har ju sån... Ja, oh, vad fin godis. Ska vi nu ta in donatorn? Ja, det gör vi. En person som du har haft kontakt med bara på mejl och sms. Mm. Och här kommer han. Välkommen hit. Henrik, ska vi se, ska komma in här nu. Hej, Henrik. Hej. Välkommen. Det här är ett möte som äger rum för första gången. Ja. Tack. Det där är alltså Henrik Bergvall Berglund, blir också rörd. Och Elliot, han ser helt obekymrad ut när han sitter och käkar godis. Men du har hjälpt honom och räddat hans liv. Elliot. Ja. Hur känns det? Man förstår inte. Det är för stort. Du har själv barn? Mm, ja. En ettåring, en treåring. Ja. Du, vad var det som gjorde att du valde att donera benmärg? Från första början så visste jag inte riktigt vad Tobias Riset var. Så där. Utan det var min fru, Carolina, som sa att jag skulle anmäla mig där och vara med. Liksom. Sen så hon hade också gjort det? Eller? Ja, så hon övertalade mig att vara med. Det var inga problem att registrera sig och vara med. Så var jag med där i några år och sen så fick jag ju en matchning då. Hur går det till då? Du får ett samtal? Nej, jag fick hem ett brev. Du fick hem ett brev? Ja, där de hittade en potentiell. Att de har hittat någon matchning. Som behöver, ja. Som har samma benmärg som du? Ja, och så gör de mer prover. Ja. Från början när man registrerar sig så är det bara ett salivprov man har. Och då vet du ingenting om vem det är som matchar med dig? Nej, det kan vara vem som helst. Det kan vara vem som helst. Det här registret finns ju samverkan med andra delar i världen också. Jag ska säga att det heter Tobias-registret, och Tobias var en pojke som dog därför att han fick ingen benmärg, och då startade hans föräldrar det här registret. Och det är ju väldigt väl värt att uppmuntra till det, för annars hade kanske inte Elliot suttit här idag. Nej, precis. Du, kan du berätta hur det går till när man lämnar benmärg? Alla vet, tror jag, hur det går till när man lämnar blod. Mm. Men hur går det till när man lämnar benmärg? Det finns två olika sätt. Och det sättet jag valde, det var att jag blev nedsövd. Och så sticker de in nålar här bak i ryggen. Du känner ingenting för du är sövd? Nej, jag är sövd, ja. Precis. Mm. Det är nålar, så då suger de ut benmärgen ifrån höftbenet här och liksom här bak. Så det är så det går till. Då. Och det är oerhört värdefullt, för det är de här stamcellerna där det börjar. Och där, som ju nu, och det är ganska speciellt. Han har alltså dina celler i sig. Du, det är också speciellt att ni möts. Det är inte så att man kan spåra. Det ska inte vara så att man ska kunna spåra en donator egentligen. Nej. Men Camilla lyckades med det. Kan du berätta, Henrik, vad som hände? Vad fick du för reaktion? Vad fick du för mejl eller sms? Från första början så visste jag ju liksom inte. Jag gick och funderade den sommaren efter jag hade donerat. Och sen så fick jag genom meddelande där på min födelsedag, 8 oktober. Fyllde 31 år, va? Ja, precis. Mm. Och så funderade vad det var, för jag förstod inte riktigt meddelandet. Det var både sms och så var det på Facebook. Vad stod det då? Kommer du ihåg någonting? Någonting om att de ville tacka mig och du... Ja, någonting i den stilen. Mm. Lite mer utförligt. Hur kändes det? Jag förstod inte från första början, men sen så började jag förstå lite mer. Och då är det så här, oj.
där kanske är jag som är donatorn till, till Elliot. Liksom. För det var så att du kunde inte lämna Benmar direkt eftersom du själv fick barn, var det inte så? Ja, det var lite med planering där. Jag fick barn månaden innan. Mm. Och jag hade mycket tenter också som skulle matcha liksom, och sånt där. Och jag, och, så att vi sköt lite grann på tiden. Mm. Men du visste att det var ett litet barn som hade fått din benmärg? Mm, det visste jag inte från början. Alltså. Nej, det visste du inte från början. Men de tog reda på sjukhuset för de ville veta hur mycket de skulle ta ut för mig. Det. För att till en vuxen så måste du ta ut mera benmärg, så att säga. 9 månader, eller vad fick du reda på? Att han vägde 7 kilo. Ja, just det. Då förstod du att det var en liten... Då förstod jag att det... Men du, och sen så får du reda på att du faktiskt har räddat Elliots liv. Det måste kännas hur bra som helst. Ja, det förstår man inte riktigt. För mig har det varit liksom bara en liten grej. Men för Elliot och familjen är det ju ett helt liv. Liksom. Det kan ju vara såna här saker som att man tror att det är ett obehagligt ingrepp som gör att man drar sig för det här. Men det verkar inte som det var det alls för dig. Nej. Nej. Absolut inte. Nej. Det var väldigt enkelt och riktigt bra. Alltså, vi hade bra kommunikation också med Tobias-registret med planeringen och allt det här. Och... Så det gick jättebra. Nu sitter han där. Han är väldigt ointresserad av dig för att vi råkade ta in lite godis här och han har snart inte tuggat. Vilka kul har den här, Elliot? Titta. Den här är jag till dig. Vill du ha den? Han har tyvärr inte tuggat godiset. Han kommer nog att ha stor glädje av den där sen. Hur känns det för dig, Camilla? Alltså det är helt fantastiskt. Jag har längtat efter att få träffa dig och krama dig och tacka dig. Och det är så osjälviskt det du har gjort, men det har betytt allt för oss. Mm. Och vi är så glada att få träffa dig. Ja, och jag hoppas att vi kan hålla kontakten. Jag tror att vi har övriga familjen här också. Har vi det? De är precis utanför här. Så att, Vi ska se om de kan komma in, och det är ju då pappa Rasmus och Alicia som kommer precis. In här. Som Alicia som så gärna ville vara med här. Ja, det vill hon. Dina barn är 3 och 1 år, Erik. Mm. Ja. Det är precis som mellan. Vad heter dina barn? Luna och William. Mm. Och det är ju så, man vet ju inte, det kunde ju hänt dig och det kunde hänt vem som helst. Ja. Nu ska vi se, nu får du vara med här, Alicia. Kom, sitt här. Tyvärr tror jag att din bror har ätit upp allt godiset. Nej, och här är Rasmus också, pappa. Ja, det här är Henrik. Herregud. Tjena. Jag är helt skakig. Ja, jag har. Ja, vad gott. Det är svårt att tala för mig också här, men vad känner du? Nej, jag vet inte. Nu är inte jag helt inställd på... Att komma in här. Nej, och, men vi har ju pratat om detta så mycket att vi skulle vilja liksom, vi skulle vilja träffa dig och tacka dig. Liksom. Det är varenda dag nästan har vi pratat om hur stort detta är. Liksom. Ja. Och att... Hörrni, ni som nu har använt det här registret, om ni får uppmana människor, hur går det till? Hur gör man? Det är väldigt enkelt. Det är bara att gå in på tobiasregistret.se och så registrerar man sig där. Och så får man hem ett brev där man får en litet rör som får spotta i. Alltså det är ett salivprov. Och så skickar man tillbaka det bara. Sen så är man med registret. Ja. Och sen så hittar de matchningar där. Genom det. Och lämnar man ett prov först? Så de, vet, de har det i registret med salivprovet. Det räcker med ett salivprov? Ja, till att börja med. Och sen så när de hittade matchningar som gjorde för mig, då fick jag ta ett blodprov och EKG och lite andra undersökningar på sjukhuset. Så enkelt är det. Det är ett salivprov bara. Tobiasregistret.se. Jag kan väl uppmana er alla där hemma, var med och tyck till på vår Facebook-sida. Det vill vi gärna att ni gör. Gå in och titta där. Där finns också uppgifter om Tobiasregistret. Och tveka inte, det här är ju ett fantastiskt resultat av någonting som låter ganska enkelt. Det är väldigt enkelt. Ja. Ja, nu, var bor ni någonstans? Vi bor i Helsingborg. Ja, just det. Ni bor en bit ifrån varandra. Vi får hålla kontakten nu. Mm. Vi ska äta lunch nu, eller hur? Det ska vi. Ja, Alice, jag har ingen mikrofon på sig, men vi kanske hör lite grann genom din pappas mikrofon här. Känns det bra att sitta här nu?
du vill ju så gärna vara med. Ja. Förstår Alicia lite grann vad som har hänt här, tror ni? Hon vet ju om att Elliot har varit väldigt, väldigt sjuk. Ja, och att han mår mycket bättre, tack vare Henrik. Det har vi pratat om. Vi har pratat om det hemma. Hörrni, jag ska släppa iväg er och ni ska få gå äta lunch. Och tack för att ni kom. Ett fantastiskt möte här. Tack för att vi fick vara med. Och Elliot har nu ätit upp hela den här godis. Har du ätit upp allt godis? Nej, men. Och Alicia då? Får hon ingenting? Det finns mer till dig, Alicia, där ute. Tack ska ni ha. Tack. Alldeles strax.